Oj. Jag satt och läste kommentarer på TikTok och fick ett stresspåslag. Nej, vänta, jag måste lugna ner mig. Jag har ju med typ så här års mellanrum lagt ut rediga städvideos av mitt rum. Och jag har i kommentarerna faktiskt fått frågan flera gånger när jag ska göra en ny sån video. Sanningen är den att jag inte har storstädat mitt rum sen senaste gången jag la ut en sån video. Vilket var 3 september 2021. Så att det kanske är på tiden. Den städvideon fick i alla fall 1805 likes. Städvideon jag la ut året innan fick 3736 likes. Uppenbart att min YouTube-kanal har haft bättre tider. Så att mitt like-mål för den här videon är alla dessa likes adderat. Vilket blir 5541 likes. Och det är typ vad mina videos får i visningar nu för tiden. Ni tappra som kollar på den här videon, ni får jobba på med likesen helt enkelt. Här ser vi lite grann vad vi har att jobba med. Sen har jag ju 2 stycken rumskamrater. Och jag vill bara understryka att det är deras förtjänst att golvet är så himla nasty. Sen vill jag inte få några kommentarer på den här videon att jag är ful. Nämn tjänstegången ni var snygga när ni storstädade ert rum. Okej. Jag tänker att jag börjar med att riva ut alla sängkläder. Och att jag samlar ihop allt tvätt. Jag är nämligen expert på att samla såna här små klädhögar på lite random platser i rummet. Det här paketet är med nya kläder, men jag tänkte att jag skulle göra en haul på min typ TikTok eller någonting. Så. Ny handduk. Då var det klart. Jag blev helt andfådd av det där. Sånt jag rensar bort kommer jag lägga i en sån här papppåse. Nu drar jag igång och rensar de här lådorna. Jag är redan uttråkad. Igår så köpte jag den här fisken till mina kaniner. Som är till katter som de ska klösa på. För jag tänkte att det kanske kaniner kan använda också. Men det tänkte jag fel. De trodde ju att det här var någon form av snack. De började käka på den här. Check! Precis bredvid skrivbordet är ju den här hyllan. Ska du gå av mitt ben? De här 2 hyllorna är ju kaninernas. Det här är ju deras sytthylla. Den vill jag liksom dammsuga av och skaka av mattan och även torka av. Just nu sitter ju de där så att jag får göra det lite senare. Och här har ju de allt sitt snacks. Här är min kristallhylla. Blev väl kanske inte jättestor skillnad i hyllan. Men jag har i alla fall dammat av allting och torkat av alla hyllplan och sådär. Samlar ju på sig en hel del damm. Kaninissarna har ätit upp allt sitt hö i toaletterna. Så jag ska gå ut och byta dem så att de inte blir ledsna för att de inte har någonting att äta. Det sista som också kommer vara värst, det är att ta garderoben. För det är där jag har liksom all skit egentligen. Rena toaletter. Ja, oh, hej, välkommen. Nina, Ester. Den här hyllan är ju vidrig för att jag tar ju aldrig bort dammet därifrån eftersom att det är över sängen och det är så jobbigt. Så att nu kommer jag ju dö av damm. Och fy. Jag vet inte om någon har noterat det, men jag har svart nagellack på mig. Det är inte på fri vilja. Jag har börjat spela in en ny sån här 30-dagars video som jag brukar lägga upp lite då och då. På grund av den videon har jag just nu svart nagellack. Det är inte så tråkigt som det låter. Jag vet inte om ni såg det, men jag hade såna här korgar uppe på den där hyllan. Så att nu ska jag damma av allting i korgarna och även sortera vad jag vill ha kvar och inte. Här är en påse Japan-mix. Fy vad vidrigt med allt det här dammet. Är det 2 år sedan som jag gjorde om hela mitt rum? Jag gjorde ju en hel YouTube-video på det. Kan säga som så att jag nu är väldigt trött på hur mitt rum ser ut. Men jag kommer inte göra någonting åt det för att jag
hoppas ju på att flytta härifrån ganska snart. Och då känns det ju jättedumt att lägga massa pengar på att göra om rummet igen. Men det är sjukt hur snabbt man ändrar stil och vad man tycker är fint och sådär. Nu har jag ju damm över hela golvet. Så jag tänker att det bästa nu är att dammsuga. För att få rent alla mattor så använder jag det här munstycket på dammsugaren. För att det suger liksom upp allting. Nu när jag dammsuger mattan. Kolla vad mycket kaninpäls som bara samlas. Det är helt sjukt. Hej! Nu är det en ny dag och jag har på mig en annan rosa tröja med samma rosa mjukisbyxor som jag hade igår. Den här rosa tröjan är lurvig och den jag hade igår, den var räfflad, va? Hur som haver, jag tänkte fortsätta städa idag för jag orkade inte mer igår. Igår så städade jag ju klart hela rummet så att nu är det bara garderoberna kvar. Det är ju två stycken garderober här under och sen så är det två garderober här över där det ligger massa skit. För jag är ganska duktig på att liksom trycka upp grejer där som jag tänker att så här, kanske behöver den någon gång. Men inte nu. Vi jobbar oss helt enkelt uppifrån och ner. Ja, på återseende när jag har tömt den. De grejer jag inte vill ha kvar, de är ju liksom i fint skick. Jag kan ju lika gärna typ lämna in det på så här ställen som behöver grejer. Så det är min plan. Det jag vill ha kvar, det lägger jag här. Och det jag inte vill ha kvar lägger jag där. Jag har såna här kuddar, men jag gillar liksom inte örngotten som är på kuddarna. Men själva innekuddarna kan jag ju spara. Hoppar du av den? Här har jag mitt lilla julpynt. Även den här har jag, men den känner jag mig ganska klar med. Nu har jag tömt andra luckan. Mycket av det jag har är liksom saker som jag har köpt inför mitt framtida hem. Och det vill jag egentligen ha liksom samlat typ i mina flyttkartonger och sådär. Allt sånt kommer jag sortera undan så att jag kan lägga undan det på ett annat ställe. Min kamera laddade ur sig så jag har behövt ladda batteriet. Och under tiden så har jag gjort klart här i de översta skåpen. Och nej, ja, det ser fortfarande stökigt ut. Men det är inte det. Alltså, jag har sorterat upp allting. Och i den här påsen så ligger allting som jag ska lägga ner i mina flyttkartonger. I den här påsen så ligger hela grejer som jag vet inte om jag ska typ skänka bort det på något vis. Och här har jag skräp. Så nu är det ju de vanliga klädgarderoberna kvar helt enkelt. Och här brukar jag ju rensa lite då och då. Om jag rensar bort någonting som är i fint skick så kommer upp bild på min plick. Jag skriver här på skärmen vad jag heter på plick. Min byxlåda. Och den är ju helt överfull. Typ de här har fått ett hål i sig. Så de vill jag inte ha kvar. I stjärten. Dessutom. Ett par mjukisbyxor som faktiskt har gjort sitt är de här. Jättegamla. De har hål verkligen överallt. Deras tid är över. Varje gång som jag städar och rensar garderoben så blir jag ledsen över att jag har så liten garderob. Jag är nämligen den i familjen som har minst garderob. Jag tror att jag har mest kläder så det känns lite dumt. Nytvättade strumpor. Jag tvättar alltid strumporna i en sån här strumppåse för då kommer de inte bort. Och man blandar inte ihop dem med andra. Ju högre upp vi kommer i garderoben, desto värre blir det. I den här lådan så har jag toppar. Jag tänker att jag sorterar allting nu efter färg. Thank you.
jag på kläderna över mig? Nej. Då får du gå härifrån. Nu är det liksom fullt. Men jag har mer tröjor kvar som jag vill få in. Men det är det här som gör att det blir stökigt. För att jag får liksom inte plats med alla kläder som jag har. Då måste jag bygga liksom inifrån och ut. Men då blir det ju att jag inte ser det som ligger längst bak. Och vill jag då ha någonting av det som ligger längst bak, då måste jag liksom riva fram det. Så det finns många nackdelar med att ha familjens minsta garderob. Det här går lite hand i hand med att jag även har minst plats i badrummet tillägnat till mina grejer. Ni ska få se, det här är helt galet. Här är då badrummet som jag använder. Då har vi liksom ett dubbelskåp här. Och sen så är det lådor här under. Och så är det skåp och skåp. I det här skåpet så har jag fått den här lådan. Då är jag liksom den enda som duschar i det här badrummet. Men trots detta så har jag absolut minst plats. Det är jättekonstigt eftersom att jag även på den fronten har mest produkter av alla i hushållet. Men jag har ju liksom ingenting att säga till om eftersom att det inte är mitt hus. Här uppe så har jag väskor och sånt. En sån här estnisk korg. Mormor är nämligen från Estland. Jag kan säga en grej på estniska, unakoki. Sen är det också tygpåsar. Den här köpte jag faktiskt inne på TGR. Jag tyckte den var ganska fin. Jag har alkohol, det här diskodiademet. Sen har jag den här jättesnygga dammvippan. Jag fick den här för ett år sedan i namnsdagspresent. Och jag har ju behövt lägga undan den för att Elmer var så himla rädd för den. Men jag vet inte om han fortfarande är det. Hur känner du för den här nu? Okej, lite rädd. Förra året var det på den nivå att jag inte ens kunde liksom ha den framme i rummet. För då så här morrade han åt den och blev jättearg. Du är inte rädd, eller? Nej, men okej. Nu blev de typ höga på dammvippan. Jag får väl helt enkelt plocka fram den igen när jag inte delar rum med kaninerna. Efter många hemska timmar av städande mot min vilja, så är jag äntligen klar. Wow! Nej, men det ser ju ut som det gjorde innan, bara att det inte är massa grejer överallt. Sängen är bäddad, nattduksbordet. Jag hittade vårt gamla Gameboy, så det plockar jag fram. Kaninernas lilla lekhörna. Toaletterna under sminkbordet. Här har jag satt upp en av mina favoritbilder på mig själv. Och hyllan är urstädad. Sen så är det ju också städat här i garderoberna. Här hänger en påse med massa garn som jag inte riktigt vet vart jag ska lägga någonstans. Jag köpte nämligen garn på rabatterat pris på Rusta. Och jag har ju två stycken korgar här uppe med garn. Men de är liksom överfulla. Så jag behöver hitta någonting större att lägga garnet i. Och det här innebär att jag nu har typ 3 timmars städcontent att gå igenom. Så jag önskar er en fortsatt trevlig dag. Som alltid så får ni jättegärna gilla och prenumerera. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!